varmt välkomna tillbaka ner hit till receptionen. Nu har vi en skärare här och vi ska skära de här fina nya flygbladen. Vi börjar med en så får vi se hur det går. Något sånt där. Ut tavlan mot ett fint fönster till CA-salen blir det. Och vi har med oss ingen mindre än Matilda, som är grenledare bland annat och instruktör på bland annat kettlebells och underground. Stämmer. Och underground, det har vi väl mest här bakom oss i Stämmer, ja. A-salen. Ja. Och nu ska jag faktiskt lämna undergrounden lite och gå över till kettlebells. Det är så att jag undrar, hur länge har du arbetat här? Som kettlebells-instruktör? Jag tror nog att det blir 2,5 år. Oj, ja. Det är så länge. Ja, ett tag. Ja. Ja. Men det beror ju på lite vad man jämför med. Jo, men precis. Ja. Ja. Jag har lite busspapper med lite frågor. Mm. Och hur ser en kettlebell ut? Det är inte helt ovanlig fråga. Nej. Jag brukar säga att det är ett järnklot med ett handtag. Ja. Och vi har faktiskt med oss ett litet, en kettlebell här. Som du senare kommer demonstrera några övningar på. Absolut. Så ni ser en kettlebell. Mm. En vanlig. Ja, precis. Ja. Helt vanlig. Inget unikt med den. Skulle inte säga nej. Den är bara blå. Mm. Och vad är det för muskler man tränar när man tränar kettlebell? Beror lite på vilken övning man gör. Mm. Men jag skulle säga att det är hela kroppen. Hela kroppen? Ja, det är svårt att inte träna någon muskel. Mm. Och vad är det för typ av pass som finns här på kampsalen? Vi har ju flera olika pass. Vi brukar benämna dem medel och baspass. Mm. Baspassen brukar vi säga att då använder vi en kettlebell. Mm. Och sen så har vi lite mer teknikgenomgång och ganska lite små lätta övningar. Mm. På medelpassen så är det 2 klot. Okay. Mm. Och lite mer komplext. Mm. Ska vi ta och demonstrera lite? Ja, absolut. Jag låter dig som är expert på det. Ja, då jag tänker den vanligaste övningen är ju tvåhandsvängen. Ja. Så det är så här. Ja. Och det är det här som vi gör i väldigt många av våra pass. Ja. Och det här är ju en övning som man kan använda sig av. Alltså om man själv i gymmet också. Ja. Och det är mycket flås och mycket styrka. Ja. Så om man vill träna just styrka och få upp pulsen. Mm. Då är det en jättebra övning. Ja. Mm. Absolut. Och vad är det som har fått dig att bli just kettlebell-instruktör och vad är det som har varit dig drivande? Ja, det handlar väl mycket om mitt eget intresse för kettlebells. Och att jag började gå på passen för typ 10 år sedan här på Campushallen. Ja. Och sen så höll jag på ett tag och sen så vart det lite mindre. Och nu på sista tiden så blir det väldigt mycket. Ja. Och jag tycker att det är ganska roligt. Eller väldigt roligt. Mm. Mm. Och jag har rykten om att det är så att du har någon vinst av slaget i kettlebell, eller? Ja. I bagaget. Det stämmer. Ja. Jag har ett SM-guld. Ett SM-guld? Ja, visst. Ja. Det är inte många som har det. Nej,
Kanske inte. Nej, jag har inte här. Nej, här är det inte så många. Låt mig ställa en fråga. Ja. Vad hände efter att du hade vunnit det här SM-guldet? Försvann drivkraften helt då, eller? Absolut inte. Nej. För det här hände... Var det i augusti? Det gjorde jag. Ja, precis. Så att, nej. Verkligen inte. Det är ganska nyligen. Ja, det är ganska nyligen. Så det finns mycket, mycket drivkraft kvar. Och sista frågan. Ja. Varför ska man komma till Campushallen och träna kettlebell? Specifik kettlebell menar du? Mm. Ja, för att... Förutom att du är här. Eller hur? Ja. Det finns inte någon annanstans i Linköping. Nej, inte på det sättet som vi använder dem. Det finns... Jag vet att vissa konkurrenter har kettlebellspass. Mm. Men det finns ingen som har så stor bredd. Det finns ingen som har så mycket kunskap som instruktörerna har här. Nej. Och sen så är det ju roligt. Du blir starkare, du får bättre kondition, du blir rörligare. Ja. Ja. Tack så mycket. Och vi kommer ses igen när det är dags för underground. Ja, toppen. Ses så länge. Så, då tänker jag att vi kör direkt till underground. Ja. Ja, vi är återigen här och vi är återigen med oss Matilda. Vi känner igen henne från kettlebells. Mm. Men du är ju också instruktör för underground som vi brukar ha här bakom. Mm. Och säg mig, vad är underground? Jag antar att det inte är när man är under jord och gräver ner sig. Nej, det stämmer. Enkelt förklarat så är det stationsträning. Mm. Men det låter ju inte så himla roligt. Så vi... Ja. Vi har lite roliga redskap. Lite ovanliga redskap. Mm. Och vi har en jättestor sal att vara i. Vi försöker få en bra community och liksom ett bra go på våra klasser. Mm. Så att, ja, stationsträning. Men också funktionell träning. Du får kondition, styrka. Med hjälp av de här ibland lite udda, roliga redskapen. Ja. Och jag har faktiskt varit med på ett underground-pass. Ja. Och när jag kom in där så kändes det lite som att jaha, nu är tillbaka i grundskolan, i idrottssektionerna. Med sån här hinderbarnskänsla. Ja. Massa stora redskap, mattor, bommar, plintar och allt sånt. Mm. Är det något som kunderna brukar kommentera före och efter? Jag skulle säga att det beror lite på vilken instruktör det är. Ja. Jag har inte så mycket hinderbana. Nej. Utan vi får bygga våra egna pass. Mm. Så att ja, vi har ju de redskapen att tillgå. Ja. Och våra medlemmar tycker ju att det är roligt. Ja. När vi använder mycket redskap. Ja. De vill gärna det. Så att ja. Tack så mycket. Mm. Att du kom hit igen. Ja. Tack. Och vi går vidare till nästa intervju. Hej, välkommen till underground. Just nu kastar jag en slamboll. Nu ska jag testa lite slägga. Det är två stycken olika redskap som vi använder på det här passet. Okej, välkommen till kettlebells. Det här är tvåansving. Och det här är enansving. Så det är något.